Hej på er! Sådär, nu är det dags för att knyta ihop säcken med den här videon som jag kallar för Fredriks Fricam-paket. Så häng med in så börjar vi. Hallå där! I tidigare video så gick jag igenom hur vi parallellkopplar ihop husbilens bobatterier och för att få mer kapacitet och kan använda vår utrustning i husbilen i längre tid. Jag gick också igenom lite grundläggande ellära i en separat video så att vi förstår vad vi gör och bör ta hänsyn till vid våra 12 volts installationer i vår husbil. Växelriktaren som omvandlar 12 volt till 220 volt har vi även pratat om, samt de olika solcellsregulatorer som finns på marknaden och vilken teknik som respektive regulator använder. Nu i den här videon sätter vi ihop de olika apparaturerna så vi skapar vårt egna Fricam-paket. Och Fricam-paketet som jag då vill kalla det här innehåller solceller som laddar våra parallellkopplade bobatterier och beroende då på vilken laddningsteknik vi vill välja beror igen då på solcellsregulator som vi tidigare har lärt oss. Från bobatterierna kopplar vi på vår växelriktare som gör att vi kan använda 220 volt apparatur fast vi frikampar i naturen. Det är smutt. Och från tidigare videor har vi kunskap med oss hur vi installerar denna växelriktare och kan räkna fram med hjälp av ohmslag vilken tjocklek på kabel vi ska använda samt vilken storlek på säkringen beroende då på vilken effekt vi väljer på vår växelriktare. Ett tips för installationen av solcellsregulatorn är att det ofta är utrustade med USB-uttag som vi kan använda för att ladda till exempel vår mobiltelefon med. Så ta det här i beräkning innan ni installerar och monterar solcellsregulatorn. Kanske ska den sitta i ett skåp där vi enkelt kan ladda och lägga vår mobiltelefon. Ytterligare tips är för kabeldragningar i husbilen är då att montera kabelkanaler som är enkla att klistra upp. Till exempel i ett hörn så att det blir en snygg och enkel installation. Var någonstans ska jag montera solcellerna på taket? Och vad bör jag tänka på vid montering utav solcellspanelen på taket? Jo, givetvis behöver vi ha en kabelgenomföring som är tät. Det vill säga vattentät. Och när vi ska borra genom taket utgår vi från insidan när jag borrar hålet för kabeln och inte tvärtom. För då kan ju kabeln komma lite varstans och då vi inte vet vad borrhålet blir till. Och att kabeln kommer ut mitt på innertaket synligt, det är inte snyggt. Så här ser det ut i vår husbil. Och det här solcellspaketet var redan installerad när vi köpte husbilen. Våran solcellpanel på taket mäter 123 x 56 cm och är på 120 watt. Kabelgenomföringen som ni ser på bilden ska då som sagt vara innan vara tät och finns att köpa separat hos husbilsåterförsäljare. Och här har man faktiskt tänkt till och dragit kabeln bredvid antenngenomföringen. Och så här ser det då ut på insidan där kabeln kommer från taket och då bredvid antennkabeln och går i hörnet via en kabelkanal mot batteriet. Solcellsregulatorn tar emot kabeln som ni ser här på bilden och regulatorn reglerar och skickar sedan laddström till batteriet. Det är inte svårare än så här. Busenkelt, eller hur? Våra dubbla bobatterier är också parallellkopplade med varandra för bästa kapacitet. Och sen har vi då som sagt växelriktare kopplat till batteriet som ni kan se här. Den här bilden visar hela installationen schematiskt. Där ni ser solcell till regulator, regulator till batteri och till sist batteri till växelriktare. Och där det står likströmsutgång kan vi, som jag sa tidigare, ladda våra mobiltelefoner eller liknande utrustning då från ett USB-uttag. Eller så kan du koppla ett extra uttag, 12 volts uttag direkt till regulatorn.
Kontakta gärna oss på mejladress livsstil@husbilsvloggen.se om ni har frågor eller om ni vill ha rekommendation med vad och var ni kan införskaffa dessa artiklar. Så ni kan ha ert egna frikampaket och njuta av naturen så länge som möjligt. Alla videor jag nämnt i den här videon finns i en spellista som heter Frikampaket på vår kanal Husbilsvloggen. Glöm nu inte att prenumerera på vår kanal då vi kontinuerligt kommer med flera projekt och upplevelsevideor. Ha en fin dag och ta hand om er. Hej då!